En förmåga att lata, nej det tror jag inte jag har. Och jag har alltid undrat vad det där koppla av är för någonting. Men det, jag är nog inte ensam om den sitsen, för det är nog många som tycker det är skönt att ha något igång. Jag har ju ofta anledning att tänka efter vad jag egentligen håller på med, och jag får också ofta frågor om det. Och det är inte riktigt så lätt att förklara, men det är ju... man utövar ju ett ledarskap, och ibland kan jag säga att det är en form av maktutövning. Men man tänker inte på det viset. Jag tror att den gamla auktoritära modellen att leda musiker, den fungerar i alla fall inte i körkretsar. En totalt hängiven människa som står framför en, och den upplevelsen gör ju att man blir något mer hängiven själv. We'll be right back.